bryr om staden, förstör naturen. Kolla scouten! Yay! You're so gay and you don't even like boys. Inte ätit på en halvtimme, men där har du löv. Så scouter som äter hela tiden. Så jag är såhär, äter frukost, drar iväg på någonting, äter lunch typ en halvtimme senare. Såhär, åh, såhär, nu börjar jag bli hungrig efter en halvtimme till. Ja, men här får du en till lunch. Och sen bara äta löv. Och sen äta löv och sen tre rätter spill. Allt efter för att alla vill skryta om hur man gör efter och efter. Ja. Veganer är så... Veganer bara borr. Okay. Så scouter med tre rätter, really? Mm. Ja. Typ att jag till det. Vad? Tough life of a scout. Ja, det är hemskt. Man måste göra tre rätter till den själv. Ja. Eller diska. Mm. Ja. Mat. Vi har mat. Så här, köpt mat. Okej, ska vi hitta någonstans att sitta? Sitt som där. Nej. Jättefin utsikt och allting. Mm, där. Ja, ah, typ här. Ja. Okej. Naturen är tråkig som vi ser här. Anton har redan tappat intresset. Så, nu har vi typ ätit klart. Det är tomt. Typ. Tomt. Den är också färdig. Den var jättegod. Så vad gör vi med skräpet? Okej. Okay. Så här gör vi med skräpet. Och så kan någon annan få komma hit och hämta det. Haha. Hej mamma. Det är någonting som Anton vill berätta för dig. Nej. Nej, okej. Okay. Det var vackra icke-veganska rostade juicer. Mm, kolla, det är honung på dem. Tittat Elias. Tittat Sara, tittat Hampus. Mm. Tittat Kajsa. Mm, tittat Kajsa. Tittat vem är? Känner vi några fler veganer? Det gör det. Ja. Någon mer som bryr sig. Paula? Mm, han bryr sig inte så mycket. Nej, fan, tänk inte det Paula då. Jag har sett Paula äta icke-vegansk mat. What? Nu har vi så här great big confession här. Vad ska mer erkänna när ni håller på? Du kan erkänna att du